Ja, det är en yrkesutbildning idag, en träutbildning, och den riktar sig till de som vill bli möbelsnickare eller starta eget företag. Så man får jobba rätt mycket med materialet och räkna på jobb, träffa kunder och leverera. Så att den sträcker sig till de som vill ut i arbetslivet och jobba som möbelsnickare eller bli anställd inom yrket. Den här vill man jobba med hantverket och möbelsnickeri då. Hälften av våra elever startar eget företag kan man säga, inom kanske 1 till 2 år efter man har gått här. Och de andra blir i stort sett kvar i yrket. Och det är väldigt många företag som hör av sig som vill ha möbelsnickare idag. Det är en fantastisk plats vi är på här. Vi har jättestora fina lokaler. Det är generöst med arbetstider och alltså här har man ju chansen att verkligen utbilda sig. Om man vill jobba inom det här så tror jag den är väldigt bra. Det känns som då kommer man lyckas sen. Att få plugga till att bli verkligen finsnickare, att det är tydligt att jag blir finsnickare. Det finns också en lyhördhet för vad är du intresserad av, vad skulle du vilja jobba mer med. Gör bara, våga sök. Jag hade önskat att jag sökte tidigare. Ja, denna YH-utbildning är ju unik i Sverige. Det finns ju bara en som är nästan likvärdig här inom möbelrestaurering. Och ja, det är ett spännande yrke. Man tar tillvara gamla möbler och ger dem nytt liv så de kan fortsätta till någon generation till. Det är ju att vi är väldigt inriktade på att man ska kunna starta sin egen verksamhet och att under utbildningen så jobbar man med skarpa projekt som är kunduppdrag som vi tar in. Och det är vi unika med i Sverige, Norden. Jag blev sugen på att söka just till Stenaby. För att det både är en fin plats men också för att det är en bra skola. Man får lära sig och förbereda sig för yrkeslivet. Man startar en egen restaureringsverkstad och så där ser jag att jag startar ett eget företag och ja, tar emot möbler och reparerar dem. Det är bara att testa, alltså det är jättekul. Alltså det är en yrkeshögskola och det är roligt för att det ska generera jobb liksom. Ja, men jag tycker att möbeltapetsering är en skön kombination av estetik, återbruk och hantverk. Det är 3 eller 4 skolor kvar i Sverige. Och jag tror Stenebyskolan, alla de som erbjuder tapetsering är ju jättebra skolor. Men det som är lite spännande på Stenebyskolan är att det finns så många andra discipliner här. Och som inte bara har med liksom möbelhantverk att göra. Och jag tror att när man går här som elev, i och med att det ligger där det ligger, så har man ju möjlighet att liksom träffa många människor som gör helt andra saker. Och det tror jag kan vara en väldigt spännande möjlighet och tid i livet. Nej, men det är ju nettopp det med att man kan hålla på med gamla möbler och att man kan göra nya fina uttryck av äldre möbler, eventuellt om man vill restaurera äldre möbler till sitt fordums uttryck. Det kan man ju väldigt grann. Det är ju en ting som är väldigt i tiden nu, det med att ta vare på naturresurserna.